hitta till hans lilla residens. Nu har vi åkt en sådär en 30 mil, lite drygt kanske eller någonting sånt. Och sketna rutor ser ni ju att det är. Massa flugskit och allt annat sånt där jävelskap som är på rutorna här. Ska inte tro att vi har runkat på rutorna, för det har vi verkligen inte gjort. Det kan man inte göra 150 km i timmen. Ja, vi skumpar och lever och har så här nu och så åker vi fram här på den här lilla vägen här så. Väldigt fin inspelning, väldigt professionell inspelning här nu. Den egna är framme och mötesplats och allt annat sånt där jävla skit här. Ja, du svänger iväg, men inte fan svänger jag med kameran här alltså. Snacka om medioker inspelning. Ja, nej, du orkar inte filma mer här, så att ja, du har filmat en minut här ungefär nu, så att nu stänger av den här skiten. Där ligger hans lilla hus då, ja. Och så Studio Ronka där borta, det var ju väldigt trevligt. Har du ställt in fokusen nu eller? Ja, det är klart. Jaha. Jag filmar ju för fan. Ja just det, röda lampan lyser. Jag borde jag veta som har en likadan kamera. Ja, jag får hälsa till... det är alltså mig de kallar för Eddie Medusa. Det kan man inte tro, men... det skiter vi ju. Jag ska hälsa till Jörgens fader som är 54 år och har Lena Lård. Och bara säga att jag hoppas att ni har det trevligt i Mölndal. Och ja, jag kan inte säga mycket mer än så. För han, den här dumme gubbjävlar, har ingen dotter som kan knulla av. Så kan, eller menar det, jag hoppas att ni har mycket trevligt. Jag hoppas att ni ser hur skäggig och loj jag är. Och så kan ju Jörgen ta och filma lite grann i köket, så ni ser hur välstädat och vackert och professionellt jag alltid har det på mitt köksbord. Det har det alltid mycket välstädat och fint. Jag kanske ska eskortera er ut här i köket och visa hur noga jag är med att hålla i ordning här. Jag ska då vrida på lampan lite grann så vi får lite bättre ljusförhållanden här. Så kan vi sätta den så. Så kan jag visa här på bordet här. Här har jag då en uppsättning av apelsinjuice förpackningar och lite annat som jag tycker är mycket kostigare. Och här i den här har jag kvar lite grann mjölk bara för att jag ska, det ska symbolisera sparsamheten i samhället. Här har vi ett glas som jag har haft lite grann vin i. Det blev bra. Här då har vi återvinningsavdelningen. Det är flaskor då som jag ska lämna åter till Systembolaget imorgon. Och här har vi pappersåtervinning. Och här har vi alltså metallavdelningen. Den är... ja. Och sedan, ovanpå det så har... Ja, här har vi då plaståtervinningen. Det såg ni kanske, vi behöver inte demonstrera. Sen har vi här, om vi övergår till själva hushållsavdelningen, så har vi här en spis som redan är förberedd med grytor som det står saker i. Ja, det är tur att ni inte känner lukten på kameran. Och här har vi då en stekpanna. Och ni kan se här runt, om ni tittar verkligt noga, att jag är alltid mycket noga med att kartlägga och katalogisera allting jag äter. Och det gör jag genom att lämna ett litet spår av varje gång jag har ätit gurka exempelvis, och här har ägg där och så. Det är ungefär som man lämnar djurspillningar i skogen, så man ser vad man håller på med. Nu är jag så jävla trött på det här, så nu ska ni få en karatespark. Aj, det kunde jag inte nu, det kunde jag för 20 år sedan, men det kan jag inte nu. Jaha, det här var jätteroligt. Ja, jag tror väl att vi har sagt allt om det hela. Och här har vi då renhållningsattiraljer.
Men de har inte så stor användning av. Ja, det var väl det hela. Nu måste jag gå och vila för nu börjar jag bli gammal och trött. Vi gör så där då. Ja. Jo, ja. Ja. Vi får gå och titta på det här då.